Så 12 kilo säcken är tom igen. Och nu vill du att jag släpper hem enda en tung säck med fod. Men jag trenger ju mat för att växa. Ja, så säger du det. Ja. Ja, jag vet det. Jag har faktiskt beställt ett abonnemang så maten din kommer hem till dörren idag. Tuller du eller? Kommer mat idag? Ja, to hela säckar. Ja. Ja. Beställ från det bredaste utvalget. Rask levering direkt på dörren. Gratis frakt. Soso.no. Norges största dyrbutik på nätet.